jag vet, jag var i Solna när vi spelade på ett spelmatch. Då var det mera spelmän än det var publik. Då förstod jag att det här att spela på det viset traditionellt som var brukligt, det var som förbrukat. Det måste vara till en utveckling på folkmusiken, på folkmusikalisk grund, för att det skulle kunna bli någonting som drog publik, alltså, som publiken ville ha. Jag älskar er och jag fruktar er, en salig stund där jag mötte er. Men finns det inte de som tycker att man ska spela som man alltid har spelat? Jo, men då är det ett museiföremål som du tar fram och visar ungefär som ett museiföremål. Men är du artist, konstnär, du vill uttrycka själv och du vill lägga in dina egna idéer i musik. Och hur spelmännen spelade på 1800-talet, där vi har våra uppteckningar som vi har byggt folkmusiken på. Jag vet ju ingen idag, ingen av oss har hört de där spelmännen. Ja, då återstår bara oss själva att kunna skapa en folkmusik. Jag går upp när jag vill och lägger mig när jag vill. Gör vad jag vill. Nu är man ju pensionerad, så nu kan jag ju göra så. Det är klart, förr då måste jag ju, för att överleva måste jag skaffa mat och så. Då måste man ju hålla på med jobb från 8 till 5 och så vidare. Men timmerskogen med dåliga svansar, det var ju ett hårt jobb. Och ibland när det är på sågverken när man hanterade det, vad vi kallar tysktimmer, vet. Det var långa, det skulle vara däcksplank utav det här. Så det var långa, tunga, stora stockar. Det var rätt så jobbigt. Men det gick det. Men gick du då längtare efter? Tänk om man kunde få Nej, spela då hade man nog ingen tid att tänka någonting. Utan då var det bara att slida och jobba. Men då hade du liksom ingen dröm då? Tänk om man får spela på heltid istället? Stå här. Jo, den fanns ju under hela tiden. Och nu när du blir pensionär, då har du kommit fram till... Ja, nu kan jag göra som jag vill. Så hela den här byn spelade
nästan i varenda gård så var det någon som spelade och spelmän har varit i alla tider här. Man växte upp i den där spelmansmiljön. Så det var kanske inte så märkvärdigt att en annan började också. Så jag vet, jag höll på att tjata med farsan hela tiden och grät och levde rövare för att få en fiol. Då. Så det fanns väl tydligt något starkt intresse då. Och till sist gav han med sig så jag fick en fiol. Då. Så köpte vi vi skrev till Olena Holm då. Och den där fiolen kostade 250 på den tiden. Hur gammal var du då när du fick fiolen? Jag var väl den 9 års åldern ska jag tro. Någonting sådär. Kunde du öva då? Stod man ut med det? För det är väl lite svårt i början och innan man kommer igång. Ja, både och vet du. Det är klart vi var 7 syskon där då. Och jag var i kammaren där och spelade. Det är klart att de började tröttna på det där. Det är gnisslandes då. Så till och med jag måste ge mig ut i fjöset hos skorna. Där satt jag och spelade. Då. Och morsan sa de mjölka bättre när jag spelade. Så jag fick vara den. Ja. Sedan då kom det hit en musikdirektör, hette Sundqvist. Han kom hit och blev gift hit. Och det gjorde att jag fick lektioner för honom redan i unga år. Och där fick jag det klassiska fiolspelets värdefulla grunder. Så det, han har väl egentligen betytt mest för mig, ska jag tro. Och sen, han var ju dirigent också för en orkesterförening som jag hade. Och det gjorde han efter ett tag så placerade han mig som första violin. Jag är en av första violinisterna där i orkestern. Och där fick man ju en bra rutin. Hur gammal var du då? Ja, jag var 14-15 och så. Tjena, små pojkar. Vi är här nu. Vad bra det. Så. Vad ska jag göra? Ställ den på kanten. Har du mer? Ja, ja. Och ge stora. Ja, vi lär köta den. Den här stod ut av låten. Och ge då. Jag har ju nyckeln. Har du mer? Ja, jag är passat inte på luckor. Ja, jag har ju helvete. Och inte riktigt bort. Ja, nej, den fick du. Oj, tar du över en dag. Då brant den där de var ute. Brant den där. Brant den där uppe. Nyckel här, ja. kan du ställa upp och ner va? Ja, men varför du ett hand då? Ja, jag går nog in på tid. Det ska jag släppa. Ja, då får vi då. Ja, släppa. Sen kom så små spelmanslag in i bilden och då blev det folkmusik. Fast jag hade ju rötterna från folkmusiken genom äldre spelmän här i byn och så. Så det var ju helt naturligt när vi började med folkmusiken och spelmanslag att vi odlade de här gamla låtarna här i byn.
Men att det är spelman, det ser man ju nu när man tittar över din axel, så är det många fioler som hänger här. Ja, det är nog några stycken. Har du en för varje särskilt tillfälle då? Nej, det har jag inte, utan det är bra fioler som jag har tagit vara på under årens lopp. Sen kom det ett annat folkslag, zigenarna, som kom hit, vet du. Det var ganska ofta. Slog upp sina tält och tände lägerelden och så spelade de fantastisk musik. Det gjorde också en påverkan, tror jag. Så jag försöker då spela lite zigenar musik. Som de gjorde. Ja, vi improviserar. Ja, de hade ett tema de spelade och sen improviserade de på sitt sätt, gjorde om det, vet du. Sina slingor. Ja, det var väl en stor händelse när de kom hit och tände. Ja, det var ett fint avbrott i vår tillvaro. Vi var ganska så isolerade här då på den tiden. Men när du var ung då, fanns det andra tillfällen man spelade också? Ja, det var ju på den tiden hade folk råd att gifta sig. Så under många herrans år, årtionden, så spelade vi på bröllop och 50-årska bröllop, det var stora festigheter på den tiden. Jag kommer ihåg ett sånt bröllop. Jag tror det var Tranugården. En tranuflicka som gifte sig. Och vi spelade på middagen där också. Och hur fan jag var och for när vi spelade vid bordet, så fick jag stråken i bröllopstårtan. Så du vet, den var ju förbi den kvällen. Men så tog han med någon annan stråken och så det gick. Så det var egentligen en gyllene tid då som spelman. För det fanns mycket jobb. Jag kommer ihåg ett bröllop här i byn, vet du. Jag spelade då. Ja, det var fattigt på den tiden. Och jag hade byxorna som jag hade, det skulle vara svarta byxor, det skulle vara lite ståtligt på ett bröllop. Man kunde inte komma hur som helst på ett bröllop. Och fan, jag hade byxan var smutsig, så den skotta den jag hade. Så jag fick tag på en, jag tror jag lånade en, men den var för stor, vet du, den där byxan. Men jag drog åt det då och spelade på rullet. Och så andra, jag tror det var andra natten på kväll, då hade den låsan livremmen, så den gled ner, förstår du, hela byxan mitt i det. Och det, hon, bruden där, vet du. Hon glömde aldrig den där historien som hon berättade så fort att jag kommer ihåg det. När du spelar på bröllopet och byxorna ramlar ner på dig. Det kan ju vara skapliga minnen. Hej Johan, han var morfar åt en spelmanskompis, Anders Rosén, i Yttermalen. Och så vet jag, vi kom ifrån Paris ett tag, Anders och jag. Här var det snö på marken och eländigt och trötta var vi när ni kom in. Och så ska jag sova uppe hos Anders då. Men då kom Johan fram och, nej, nu ska ni få våfflor, sa han.
Så han satte igång och stekte våfflor åt oss. Och det var ju härligt och innan vi gick och la oss, vet du. Så sen dog han och så ville då släkten när jag skulle spela dem. Och då, ja, då lade jag göra en egen låt åt Johan, det finns ingen annan råd. Så då gjorde jag den här Natt och gryning. Och den brukar jag spela till orgelmusik. Den blev väldigt omtyckt och jag spelade på många, många bröllop. Eller bröllop, säger jag, begravningen. Ja, då fanns det någonting som är också borta idag. Det var de här fäbodbalarna. Till de här balarna där i Karlsson, då kom Limaflickorna över med Brännberget där gående i den gamla gångstigare. Och från Vänjan så kom flickorna över Gnupmassiven av vandrande dit. Och så från Öje kom också Öjeflickorna, som Malungsfolket. Så det var en samlingspunkt för flera socknar. Det var jättetrevligt. De här gamla sägnerna om skogsrondan och om forskaren där vi kvar nu. Och även skrömt och sånt, det tillhörde vanligt folktron här i bygden. Och här levde det kvar länge. De äldre här, äldre före mig, de trodde fullt och fast på de här väsena i skogarna. Och älvorna som dansade och på myrarna där. Och näcken som spelade, eller forskaren då, som man hette här, spelade vid kvarnarna, vid Jorskvarn och så uppe vid Halsjökvarn. Där satt han och spelade. Det var vanligt. Det var till och med en Annika kar som hade blivit bergtagen av Risberg Ragnhild. Det var också en sån där väsen. En skogsrona som höll till eller var det Middagsberget? Middagsberget var det. Det ligger söderut. Och det gick så, och så var det de här sängarna också behängda med bot emot de här. Man skulle ringa i kyrkklockorna. Tre torsdagar i följd så skulle han bli fri. Och till och med, det var också vad en av prästerna, Godenus, gjorde. Han ringde tre torsdagkvällar i kyrkklockorna för att få den här fri, den här som var bergtagen utav henne. Men han kom ju aldrig tillbaka. Han är fortfarande kvar i berg. Troligtvis, ja. Jag har gjort flera låtar från de här gamla naturmystiken. Jag tänkte på, du har skrivit en låt som heter Natt vid Skvaltkvarn, och den är väl en hel berättelse? Ja, just det. Ja, det är en sån där näckhistoria också. Det är länge sedan jag spelade den. Det är, då liksom målar jag gör en liten tavla om näcken där vid kvarn. Hur han lockar då de här skogens väsen till lands, till fest där på växtranden inte kvar. Så då får det bli. Så
sen började han spela liksom. Och sen dansade de in då olika utav de här väsen där, det är älvorna och det, det är rondan och först kommer älvorna då. Sen forsen den sjunger den. Nu har jag gått bort den där. Och sen kommer då, sen kommer ronda då. Då, och som man ska vara då. Ja, sen kommer häxorna in då. Och så skrattar. Så dansar de. Sen börjar solstolarna komma fram då, bryta fram då. Och nej men fan i helvete. Och då flyr de för solen in tillbaks till sina gömmor i skogen. Jag har inte spelat det på länge, länge utan håller på att glömma bort. Kallas för Finnmarkens Paganini? Ja, Kniskalle kallar mig för Dollarns Paganini och sen det kommer väl därifrån. Det här ljudet som Paganinis musik, det finns ju något som heter Cremona-ljudet. Var det någonting som du tänkte på redan då? Eller? Ja, det har legat med mig ganska länge. Man lyssnar ju på, så småningom kommer det ju bättre radio och bättre grammofoninspelning. Så man hörde sådana här mästare som Fritz Kreisler och Heifetz, Prihoda och de här gubbarna. Det var ju någonting oerhört att höra dem. Och deras fantastiska härliga ton, de hade ju mästarinstrument att spela det. Och det var just Stradivarius, Guarnerius, de här som kom från Cremona, 1700-tals fiolbyggarna, som är oöverträffade än idag. I varje fall vet de inte hur de gjorde med sina fina instrument, att de fick den härliga tonen i instrumenten. Så det faktiskt är med. Och det gjorde ju att man försökte så småningom på elektronisk väg försöka närma sig det här Cremona-ljudet. Och får man ett instrument med en bra grundton, en riktig grundton som närmar sig, kommer in åt Cremona-klangen. Då bygger jag upp med en kontaktmikrofon. Så då får jag direkt
vibrationerna från strängarna går ju ner i fiolskälen här. Och då tar jag vara på den här luftvibrationerna inne här som går ut i kontaktmikrofonen. Men det går ju inte heller så bra, utan då måste jag medla här med sardiner och experimentera för att få fram det där ljudet jag vill ha, alltså. Som då ska närma sig Cremona. De här sardinerna, så det ser ut som gummi. Ja, det är vanligt bilgummi som jag har klippt till. När var det du började med det här? Det var länge sedan. Det var redan nästan i pojkåren. Och då kom ju mikrofonen och högtalaren in i bilden. Så när vi spelade på dansbanor och sånt, eller på fester och sånt. Så då kom det ljudet då. Och därifrån så utvecklade det här. Vad tyckte andra fiolspelare om när du började med elektronisk? Jo, det blev ju ett himla väsen naturligtvis. Det var ju hur traditionsvidrigt som helst naturligtvis. Amatörtävling där i Filipstad. Jag kom tidigt på förmiddagen. Det var väl inga andra möjligheter då. I varje fall så var det en annan också som var ute i samma goda tid som jag. Han var trollkonstnär och skulle uppträda där på den här tävlingen. Och det ville nog oss följa och åt någonting. Och då tänkte jag kanske det var roligt att ha några trollerinummer när man är ute och spelar och så. Och är på bröllop och allt möjligt. Så jag frågade om han kunde lära mig några enkla trick och så. Eller ge mig lite tips. Och det gjorde han. Och så började den grejen då. Så det stod inte på för efter några år så var jag engagerad med sån här cirkusvarter och drog land och riken kring. Och det håller jag på med lite än idag med lite trolleriprogram. Det är populärt framförallt bland ungarna. Skulle jag vilja ha lite hjälp? Är det någon som vill komma fram hit och hjälpa mig att trolla lite grann? Det är inte alls farligt, det är bara roligt. Är det någon som anmäler sig frivilligt? Så varsågod, kom upp och se. Det finns en liten steg där uppe. Men här kommer en riktig spänstig herre. Är det en flicka? Ja, det är inte så lätt att se. Jag ser att jag har en rör, en cylinder som jag har gömt någonting i. Här har jag en kniv. Som du ser så går det rakt igenom. Ja. Nu tar jag den här ballongen som jag har här. Då var den för tom. Du håller för här. Du får slippa ut den minsta lilla luften. Klarar du det? Ja. Är du skånträdd? Ja, nu tar jag min kniv här. Och sen kör jag kniven rakt igenom ballongen. Och den är hela då, tror jag. Ja, det gick bra. Det här är ju helt fantastiskt. Jag tackar för hjälpen din. Tack så då. Nu får du släppa. Så då. Thank you.
håller på att kladda lite grann. Det tycker jag är roligt. Det är roligt att kladda lite. Då kan den här rondan komma in i bilden. Jag har några talor på rondan och trollerna. Och sen har jag annars blir det naturmotiv. Och så Norge, det blir det också ofta i talorna. Det här kallar jag för två olika livsstilar. Det är slottet uppe där på Kröne där. Och sen är det zigenarna och landsvägen där. Här. Olika livsstilar. Ett program som jag kallar för från Finnmarken. Då berättar traditionerna, de gamla fina traditionerna från Finnmarken. Återger de alltså i text och så har jag bilder från de här områdena. Sen har jag ett annat som jag kallar för en vandring mellan svenska slott. Du vet de där fina trädgårdarna som de har. Och det har gjort att det är populärt liksom på hemmen, de gamla tanterna vill se de här trädgårdarna. Det är också populärt hos den gruppen. Då. Så jag har lite olika program. Du spelar, du trollar, du har föreläsningar, du skriver böcker. Är du någon sorts folkbildare eller vad ska man kalla det? Nej, det vill jag väl inte kalla mig för. Utan det här är någon egen drift som jag sysslar. Jag vet inte riktigt vad det är. Och det bottnar i alltihop det här. Det har bara blivit så. Ja, det låter som ett spännande liv. Jo, det är intressant. Det är alldeles tråkigt. Förlåt, ska jag få lite mat? Förlåt. Samla upp Pelle. Nu klarar jag det ett tag. Det var en flicka, jag var ju bekant med henne och gått och kastat något snedöga sådär och så. Men det kom aldrig riktigt till något skott, vet du, med den där flickan. Hon var grann som synden den där. Men så en dag då, så ringde hon och ville att jag skulle spela på hennes bröllop. Så då var det ju så dags då, försöka. Nåja, ja visst det ska jag väl göra då, så det var ju inga problem. Det var ganska vanligt att vi spelade på bröllop varje helg sådär. Inga märkvärdigt med det. Och visst körde igång brudlåten då, en brudvals de dansade. Men mitt under bruddansen så lämnade hon kavaljén då, ja, brudgummen. Och så tog hon en ros ur brudbuketten som hon kom fram och räckte mig då. Och jag tyckte det var en ganska så ovanlig handling, men det var ju fint på sitt sätt alltså. Och ja, ur den där händelsen så kom den här låten. Jag tänkte på det där och så blev den här.
Utan jag kallar, då kallar jag den brudblommor. Du ansvarar för henne och då är du inte fri längre. Då får du dela med henne. Och min frihetsbehov är så starkt så att jag har övervägt det där. Nej, jag vill nog helst få gå vart jag vill själv. Komma upp på morgonen när jag vill och lägga mig där. Nej. Då får jag hellre avstå de här gudomligheterna. Som en kvinna är ju naturligtvis. Men jag undrar, och det har jag tänkt ofta, men du, jag undrar efter ett par år hur jag ska stå ut med den här då. Kanske blir jag trött på henne. Och då blir det ju bara elände och elände. Och min frihetslängtan, den blir död. Ensam så här då, laga mat och städa och allt som hör till. Ja, den där städningen, den vållar inga större problem, för det struntar jag nästan i. Det är klart, när det kommer då kvinnfolk eller någonting på besök, då lär jag väl städa undan det värsta. Men om matlagningen och för övrigt så går det alldeles utmärkt. Det är inga problem alls. Men då har ingen rinnande vatten i huset och så? Nej, men herregud, jag har ju världens finaste källa där. Några kilometer upp i skogen, där tar jag mitt vatten. Då får jag det renaste vatten jag kan få tag på. Skriver ner det med repris här, så är det två identiska varv alltså, innan man går över till B-delen. Alltså då, A med repris. Ja, med repris, ja. Ja, men den kommer efter det här. Vänta, nu, ja, vi tar från början. Koppla bort den där ett tag. Ja. Har du kopplat bort? Ja, jag är bort. Ja. Nu kommer jag igen.
och spela in lite. Ska vi spela in då? Vi testar lite. Ja. Om du, och så gör vi så här att jag börjar med en ton. Ja. Tar vi den här låten då? Ja, vi provar på den. Ja. Då slår jag på här. Ja. Och sen så börjar jag. Men att du går dina egna vägar, det är inte många som tycker att du är lite väl självsvåldig mot. Ja, men det bryr väl inte jag mig om. Det spelar inte mig någon roll vad de tycker. Jag har mina egna vägar och min egen musik och mitt sätt. Och mitt liv. Det är mitt, det är mitt, det är inget annans. Jag behöver inte ta några. Ja, jag tar jakt de här stora artisterna. Som Chrysler och De ser jag upp till, de lyssnar på. Men jag lyssnar fan inte på det andra babblet. Absolut inte. Det är på den nivån du vill vara och fightas. Alltså. Ja.